Hej läsvänner, här kommer jag presentera några av mina favoriter bland deckarna som har kommit nu 2020. Först ut tänkte jag prata om 20-årsjubileerande som författare, Denise Rudberg. Hennes 10:e bok i serien om Marianne Jidhoff som heter 10 grisar nere. Och som sagt, det är 10:e boken och vi får fortsätta att följa Marianne och Torstens arbete med lite speciella och högprofilerade brott i Östermalms salongerna. En annan som har varit med länge är ju Arne Dahl som här kommer med fjärde delen, en fristående del i serien om Sandberger och Molly Blom som började med boken Utmarker. Och följs upp av Inland och Mittvatten. Och här har vi en tajt och tät thriller som håller riktigt bra klass. Så skiljer sig lite från om man har läst lite av Arnes andra böcker om A-gruppen och Opcop till exempel. En annan bok som tycker är riktigt bra är Katarina Wenstams nya Dockorna. Handlar om en manusförfattare som på sin 50-årsdag, eller efter sin 50-årsdag rättare sagt, påträffas död. Och hur har hans död påverkan på lite andra brott som har hänt genom tiden? Vi får följa upplösningen i Dockorna, Katarina Wenstam. Två stycken för oss i alla fall här i Västervik, lite mer lokala författare, är Johanna Mo och Samuel Karlsson. Samuel som har sitt ursprung i Hultsfred, några mil från Västervik, och Johanna Mo som är bördig från Öland. Skrivit två stycken riktigt bra kriminalare om att hitta, komma tillbaka, att hitta hem och lite skuggor från det förflutna som kommer upp till ytan igen. Väl värd att läsa. Sist ut har vi en av mina favoriter som har kommit med fjärde boken i sin årstidskvartett. Det är Anders Delamotte som är aktuell med Våroffer. Och som handlar om ett mord på en 16-årig tjej på midsommarafton. Valborgsmässoafton 1986 och hur detta påverkar händelserna i vår tid när en läkare som heter Thialin flyttar in på slottet Bokelund. Har man inte läst de andra böckerna i serien så har de också kommit ut i en helt fantastisk inbunden, eller en liten fin trevlig box. Tack så mycket.